Jag heter Mats Odell och jag är kommun- och finansmarknadsminister i Sveriges regering. Jag tillhör Kristdemokraterna. Jag tycker att du ska använda din egen röst och rösta. Gå och rösta och använd din demokratiska rättighet att bestämma hur Sverige ska styras de kommande 4 åren i vallokalen. Men du kan också få all information som du behöver om du går in på boras.se, din egen röst. Där hittar du, alltså det är boras.se/din egen röst. Där hittar du det du behöver för att också kunna rösta.